Filimundus. Vem kan det vara som knackat på så här dags? Prussiluskan som kommer på besök och vill ta med mig till barnhemmet igen. Poliser har de med sig också. Jag trodde jag hade sagt redan. Jag är ett barn och det här är mitt hem. Alltså är det barnhem. Gå tillbaka till era egna hem, Bettia. Tjoho! Tjoho! Wow! Vet ni vad som är alldeles fenomenalt bra med att ha ett stort hus helt för sig själv? Kurajumma! Blunda och räkna till 10 så gömmer vi oss under tiden. 1 2 3 Nu får du gå runt i huset och leta rätt på oss alla. Titta noga i alla rum. Lycka till! Nu blir det kalas minsann. Och alla är... Oj, här var det knapet på faten må jag säga. Men då får vi dricka desto mer kaffe och saft. Du hittar en lapp. På den står det bajs. Den kan vi använda till att svära mig i garderoben. Det är rysligt fult att svära har jag hört. Men här inne i garderoben sitter ingen hörn. Kan man säga så fula ord att tapeterna krullar sig? Prova att bygga upp de värsta ord du kan i prat ibland. Bra! Fint! Trög! Dum! Ful, gubbe. Prutt, ballong. Kiss, potta. Fis, prutt. Gumma. Fis, gubbe. Prutt, gumma. Jag vet, nu klär vi ut oss. Dessutom har jag en hög med hattar och annat skoj som du både kan vrida och förstora. Prova så får du se.
Känner jag igen. De var här förut och ville stjäla mina guldpengar. Och nu har de väl något annan lut i kikan kan man tro. Nej, de släpper vi inte in. Kasta ut dem bara. Tjoho! Inte ska det här fina gamla porslinet bara stå i skåpet och samla damm. Är du redo? Till klar. Tommy och Annika ska komma till Pippi på födelsedagskalas imorgon eftermiddag.
Kilo godis. Hjälp mig. Tjoho! Au! Haha! Nu! Häll ner vad du vill i bunken så gör vi en fin, fin smet. Degen på plåten. Sen gräddar vi. Välj form och tryck på plåten för att göra kakor. Tryck på kakfatet, så tar vi med dem till kaffekalaset. Oh! Bra! Oj, det var minsann ingen dålig utstyrsel du hittade. Nu blir det kalas minsann och all. Dra saker från fatet till oss så äter vi. Vi har alla olika smak. Saft och kaffe. Oj, här var det knapet på fatet man säger. Men då får vi dricka desto mer kaffe och saft. Gå iväg och baka lite vet jag. Thank you.
Tryck på knapparna så blir det både bubblor och musik. Nu ska vi pynta granen. Ta saker från lådorna och gör så fint du bara kan. Jag kunde inte ha gjort det bättre själv. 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 Åh, så snyggt! Jag kunde inte ha gjort det bättre själv. Förnämligt! Där satt den! Förnämligt! Åh, vad vackert! Här måste man vara riktig lindansös för att komma över till rummet på andra. Yeah. Där höll det på att gå alldeles åt peppan. Här måste man vara riktig lindansöt. Att man inte ska kunna hålla balansen fast man har. Här måste man vara riktig. Hjälp! Att man inte ska kunna hålla balansen fast. Här måste man vara. Hjälp! Tur att man inte är höjdrädd.
Visst är det trist att tänka sig att man måste bli stor och inte kan leka längre. Istället måste man gå till arbetet och betala kommunalskatt. Åh, bra! Nu måste vi bara säga ramsan också. Så här går den. Fina lilla krummelur, jag vill aldrig bliva stur. Är du med nu då? Nu säger vi den tillsammans. Fina lilla krummelur, jag vill aldrig bliva stur. Härligt! Nu slipper man bli stor och få liktornar och annat elände. Ska vi ta och leka något annat nu? Här i Villa Villekulla finns det ingen som bestämmer när man ska gå och lägga sig. Ska vi se om vi kan hålla oss...